Hej, Anders Kron heter jag. Är delägare i Convendor som arbetar med framförallt med utveckling av stabs- och stödfunktioner. Och en av de stabs- och stödfunktioner som vi arbetar väldigt mycket med är inköp. Och jag tänkte ta med er på en resa i ett ganska typiskt uppdrag som vi har för närvarande. Men först lite grann av vad vi sysslar med. Det är alltså inte bara konsultinsatser, det är inte bara att vi skriver böcker, utan vi har ett nätverk som vi snurrar, vi har ett nyhetsbrev och så vidare. Men det här kan vi ta, kanske vid sidan om i något tillfälle. Nu till ämnet. Det här upplever jag... Hör ni mig förresten? Där. Jag fick ord på att jag kan stå bredvid micken här. Är den vanligaste förändringen för närvarande inom inköpsområdet. Att gå ifrån att vara en upphandlingsorganisation till att arbeta med hela inköpsprocessen. Att bli en inköpsavdelning. Och ett sätt att göra det är att implementera kategoristyrning. Kategoristyrning är egentligen inte vad det säger. Det är inte styrning. Utan det är en ganska dålig översättning av det engelska ordet category management. Det vill säga att arbeta med varje enskilt inköpsområde på det sätt som är lämpligt för det området. Men det kan ni läsa mer om i Carinas skrift. Vad vi alltså gör är att vi går ifrån att arbeta bara med upphandlingsdelen av inköpsprocessen till att arbeta med hela inköpsprocessen. Allt ifrån att vi definierar behovet, diskuterar vad vi ska göra åt det. Hur ligger den här upphandlingen inom hela vår inköpsstrategi? Och sen så att göra en behovsanalys som sen blir en kravspecifikation och ett förfrågningsunderlag till hela arbetet med utvärderingen och genomförandet. Och sen så är det ju så att precis det som Andreas har varit inne på nu, utvärderingen utgör ju sedan ett input i arbetet med strategiarbetet. Därför då lär vi oss vad vi kan och vad vi inte kan och vad vi måste göra bättre. Därför är det så bra att arbeta med hela inköpsprocessen. Och vi går mer och mer åt det hållet. Och ett sätt att göra det är att arbeta med kategoristyrning. Det vill säga vi delar inte upp det som vi gjorde tidigare med en konceptdel, en upphandlingsdel och en avropsdel. Utan vi har någon som ansvarar för hela inköpsprocessen inom det aktuella inköpsområdet. Ni får avbryta mig om ni har frågor. Men det innebär en del problematik som man måste ta i. Vi har traditionellt arbetat med upphandlingsdelen. Nu måste vi alltså kunna ha en kompetens som har förståelse för hela processen. Allt ifrån att definiera behov till att följa upp och implementera. Vi måste ofta ändra attityder. Det finns ofta kulturer i organisationer och det har blivit mycket bättre på senare år. Men det finns lite kvar med lite grann vi och dem. Vi måste mera se att verksamheten är våra kunder som vi ska serva. Det finns en odokumenterad uppgift att 70% av besparingen ligger i fasen innan upphandlingen. Det spelar ingen roll vad den siffran är, men den är väldigt stor i alla fall. Det vill säga att vi verkligen definierar på vilket sätt ska vi åtgärda det här behovet. Vi måste också utveckla kompetensen på upphandlingsavdelningen eller inköpsavdelningen. Man brukar tala om T-profil. Det vill säga att vi är bra på väldigt bra på något, men vi också har en förståelse för helheten. Och vi måste också titta på ansvarsfördelningen. Och det här med ansvarsfördelningen tänkte jag återkomma om. Nu har jag gjort någonting fel här. Där. När vi börjar arbeta tvärs organisationen, vilket vi ju gör när vi arbetar med processer.
då följer vi inte den hierarkiska ordningen vad det gäller ansvarsfördelning. Ofta så har vi en chef som har högsta ansvaret och sen så någon som har kanske fått täckta för 100 000 och någon för 10 000 och så vidare. Plötsligt ska arbetar vi ju tvärs organisationen och då stämmer inte den här beslutsordningen. Det här är ingenting som är unikt för inköp, det gäller allt processarbete. Inom vården till exempel så har man tittat på den här problematiken. Där håller man ofta på att införa något som heter värdebaserad vård, det vill säga att vi arbetar i processer i vården helt enkelt. Och då har man på Handelshögskolan Mats Tystrup, tror jag, tack. Han heter så, va? Ja, precis. Han har tittat på den här problematiken utifrån ett vårdperspektiv och konstaterat att det är mycket som faller mellan stolar. Han brukar tala om glapp i ansvarsutdelningen. Och vi har haft anledning att för en av våra kunder, en ganska stor kommun, titta på den här frågan. Och då gjorde vi helt enkelt så att vi gick ut och frågade, då i ganska hög grad näringslivet men också andra offentliga aktörer. Okej, det här problemet finns, men hur har ni löst det då? Och då visade det sig att de flesta organisationer har inte då gjort våld på sin ansvarsfördelning. Utan man har valt att arbeta i processer, tvärs organisationen. Men man har tillsatt någon form av styrelse eller liknande som tar sitt mandat, sitt individuella mandat in i organisationen. Och på så vis så skapar man ett mandat för inköp. Och sen så har man då som kategoriansvarig att helt enkelt sälja sitt uppdrag eller sitt case till den här styrelsen. Men det finns varianter på att man också har infört ansvarsfördelning i processdimensionen. Men det är ganska ovanligt. När vi arbetar med den här typen av uppdrag, och det gör vi väldigt mycket i myndigheter, i kommuner och i kommunala bolag. Och det har varit väldigt mycket bostadsbolag. Så brukar vi ta ett steg bakåt. Därför att ofta kommer vi in för att en vd eller en gd eller någon liknande har haft en uppfattning om att det här med inköp eller upphandling, det borde vi kunna göra bättre. Det finns något som inte funkar. Men han eller hon eller hen vet inte riktigt vad. Och därför så brukar vi sätta oss med upphandlingsavdelningen och säga okej, nu har vi fått det här väldigt otydliga uppdraget. Vad tycker ni eller vi att vi ska göra tillsammans? Och sen under en halv dag ungefär så berättar jag lite grann om vad vi har gjort på det här området och de berättar hur de arbetar. Och sen kommer vi överens om vårt uppdrag. De hjälper oss att formulera vårt uppdrag. Och sen så tar vi den här överenskommelsen, dokumenterar den och går till ledningen och får en förankring för den. För det går aldrig att driva en förändring utan en förankring. När vi har gjort det så går vi ut i organisationen och talar om att nu kommer vi göra det här. Och egentligen all form av förändringsledning eller change management handlar om tre saker. Informera, informera och informera. Eller kommunicera, kommunicera, kommunicera. Tala om att vi kommer göra det här. Sen använder vi de klassiska verktygen. Vi har varit inne på de här Spend och Kraljek. När jag började arbeta med den här presentationen så hade jag lagt in bilder på det, men de tog jag bort och hoppas att det inte är några nya ord. När jag inte står här och pratar med er så ibland så håller jag utbildningar på YO-programmet. Och det vi brukar säga är det ni måste kunna om jag väcker er mitt i natten är Spend och Kraljek. För det är liksom de två viktigaste verktygen i strategiskt inköp i dagsläget. Men det har kommit många efter det också. Det här är ju gamla verktyg egentligen. Kraljek skrev sin artikel 83 har jag för mig. SRM, Contract Management, Wester och liknande. Som ni säkert har läst om bland annat i SILFs tidning. Man försöker också att dokumentera inköpsprocess. Det är sådär jobbigt ord. Hur vi arbetar med inköp. Det vill säga processen. Men vi har de två bitarna på plats. Det vill säga en spänn som säger att så här mycket köper vi av vem.
och vilka av inköpsområdena som är strategiska, på strategiska och icke-strategiska. Och vi vet ungefär hur vi arbetar. Ja, då finns det anledning att sätta sig också med verksamheten. Därför då fångar vi upp deras krav på oss. Det är ingen idé att driva ett förändringsarbete inom inköp om vi inte involverar verksamheten. Men vi måste först veta var vi står någonstans. Så vi har, ja, Andreas har om nuläge och börläge. Det är egentligen det vi håller på med. Och tillsammans med dem jobbar vi fram. Okej, nu ser det ut så här, men hur vill ni att vi ska se ut? Hur vill ni, på vilket sätt ska vi arbeta? Det vill säga, hur ska processen se ut? Och vilka krav ställer det på oss? Och på den övriga organisationen inte minst. Och framförallt gränssnitten. Hur kommunicerar vi mellan varandra? Och vilka behov av rutiner och processer naturligtvis. Och sen alltså dokumentera, presentera, kommunicera och informera. Alltid, alltid, alltid. Och det här, egentligen handlar inte det här om inköp. Det handlar om all förändringsledning. Men nu råkar vi vara uppe på upphandlingsdagarna. Lite grann om process bara. Jag tänker egentligen bara ta det gula fältet. Börja inte från ett vitt papper. Det finns jättemycket information i organisationen om hur vi arbetar med processen. Det är bara att de heter något annat eller kallas något annat. De kallas rutiner, de kallas inköpshandbok eller något liknande. Så då börja inventera vad ni har för information innan ni börjar rita processer. Försäkringskassan har vi arbetat med i många år på det här området. Vi kom in 2000, när vi träffades första gången, 2006. Och de bildades då 2005. Det kanske till och med står det. Jag bildades precis. Och rekryterade en ny inköpschef från Stockholms stad. Och han ville sätta en grundplattform för deras kompetens. Och det var så vi kom in. Så det var egentligen ett utbildningsuppdrag. Men baserat på det, och det höll vi på med i två år på olika nivåer, så ville de också implementera kategoristyrning. Men för att de skulle kunna göra det så måste de ju veta hur de arbetade. Och då hjälpte vi dem att så här, dokumentera deras inköpsprocess. Och det gjorde vi i ett interaktivt arbete, så att egentligen var det vi ritade, de tog med sig processen hem, konstaterade, nej, där har ni missförstått oss. Ja, men det där var inte rätt. Ja, men det där måste vi göra bättre. Och så kom vi tillbaka och så där pågick det ett tag. Interaktivt eller agilt, för att ta ett modernt ord. Och sedan så, och det är faktiskt så att Swedbank använder samma metod. Man börjar sitt förändringsarbete genom att sätta processen. Hur vill vi arbeta? SE-banken gjorde likadant när de drev sin förändring. Vi gjorde en spännande analys. Vi delade upp i kategorier och vi utsåg kategoriansvariga. Men då är vi tillbaka till det där. Kommer ni ihåg en av de första bilderna? Det här med hur svårt det är att gå ifrån ett traditionellt upphandlingsavdelning till en inköpsavdelning som arbetar kategoristyrt. Bland annat kompetensmässigt. Så att det utsågs upphandlare till kategoriansvariga, men de fick mentorer och vi var mentorer åt dem under en övergångstid för att utveckla det här arbetet. Och så kan man göra för att driva den här förändringen. Styrning av förändring är jätteviktigt. Sätta upp mål. De ska vara tydliga och möjliga och kommunicerbara. Och de ska både stimulera och vara lite piska, faktiskt. Men det är farligt att sätta upp för vansinniga mål. Följa upp regelbundet och kommunicera. Och låta den här styrningen vara ett input i den kommande inköpsstyrningen som ni kommer behöva när ni sedan arbetar i en kategoristyrd organisation. Styrning är något som jag kan prata hur länge som helst om. Och här har jag lagt in två bilder som egentligen inte handlar om det här. Men all styrning handlar om att ha en röd tråd från verksamhetens övergripande mål ner till vad vi gör i vår dagligdags egentligen. Och här är en bild som Eva-Lotta brukar använda sig av. Och det är viktigt att sätta upp målen
att styrtalen, och där, vi fick en fråga om styrtal här för ett tag sedan, att styrtalen återspeglar de mål som vi verkligen har. Så att vi först definierar målen och sen tar styrtalen. Vi ska alltså inte gå på en utbildning i styrtal för offentlig upphandling. Utan vi ska börja med att se vad har vi för mål och vilka styrtal styr mot det målet. Svensk bilprovning har vi arbetat med sedan 2003. Och nu, ja, nu är det inte ens samma företag längre, om jag ska vara riktigt ärlig. Och där gjorde vi precis tvärtom mot vad man ska göra. För ibland måste man tyvärr göra det. Vi tog inte de styrtalen som styrde mot målen. Utan vi tog de styrtalen som var överhuvudtaget möjliga att få. För att få igång en process så att det hände någonting. Och vad vi gjorde var att vi i ledningsgruppen varje vecka eller varje månad drog ungefär någon liknande sån här bild. Och då fick vi igång en diskussion om aktiviteter för att göra någonting åt det här. Sen successivt så förfinas det här och det blir ju fruktansvärda protester i början. Men det var lite dit vi ville komma. Vi ville vara lite aggressiva i sammanhanget. Och då kommer vi då till syftet med det här. Det finns en modell för förändringsledning eller change management som heter Kotter och Schlesinger. Den är förfärlig egentligen och den är fruktansvärt amerikansk. Men den har ganska bra, en del ganska bra saker. Och den första tror jag är en av de viktigaste. Man driver ingen förändring om man inte lever som man lär. Vi kan inte ha strikta regler för hur vi ska upphandla konsulter om inte vd följer samma regler. Och det är ett av de vanligaste avbrotten dessutom. Vi kan inte bara tala om hur förfärligt allting är. Vi måste också se de bra sakerna. Så lite grann kombinera krismedvetande med också, vart vill vi då? Okej, om det nu är så förfärligt, så här, vart vill vi gå för att överhuvudtaget det ska bli bättre? Sen så finns det väldigt mycket olika skolor om tempot i förändringar. Men min erfarenhet är att låt det ta tid. Ta ett steg i taget. Men där finns det olika uppfattningar. Det finns de som säger att man ska genomföra fort så att det verkar snabbt. Och det har också att göra i sin tur med olika ledningskulturer i väldigt hög grad. Jag skulle säga att i USA och i Finland till exempel, Tyskland kanske också, så är man nog mera för den senare modellen. Just att det blir alltid sämre. När man börjar rota i någonting så får man alltid upp massa saker och ting. Det gör att det ser alltid sämre ut innan vi kan börja förbättra. Och det måste man tala om att så kommer det bli. Kombination av piska och morot har jag varit inne på tidigare med styrtal och det gäller generellt. Vi måste också stimulera. Vi kan inte bara tala om elände. Och där har vi konsulter en del att ta till oss, men jag ska vara riktigt ärlig. Och att alltid arbeta med förankring. Gå tillbaka, tala om. Vad tycker ni? Vad kan vi göra åt det här? Vad kan vi göra bättre? Och så vidare. Information. Tala om vad vi gör för någonting. Vi har satt en konsult på det här. Men varför? Låt någon gå ut och tala i interntidningen eller på nätet eller något liknande. Informera om vad som händer. Kommunikation, då så att prata om och prata med. Och kombinera det med kompetensutveckling. För att gå från den här ena rollen till den andra. Och all förändring handlar egentligen om att kombinera de här olika varianterna. Och det här är lite grann det här samma sak. Jag tänker på att det är lätt att vi som arbetar med inköpsfrågor, vi har lätt att se potentialen i någonting. Och det är lätt att vi då går ut och pratar om potentialen. Men egentligen så är det som vi har uppnått som är det viktiga. Det är ju det som vi har att skryta med. Det är inte det är så fantastiska möjligheter som vi har. Men det är lätt att vi talar om de andra siffrorna.
Är det någon av er som har hört begreppet vi sitter i väggarna? Det är det man brukar tala om, kulturer. Och det brukar vara det svåraste i det här sammanhanget. Den här brukar jag använda för mina stackars 25-åriga elever eller något liknande. Men det handlar lite grann om att kulturer kan faktiskt påverkas. Det är lätt att man inte tror det, men, och även om det sitter hårt i väggarna, så genom ett aktivt värdegrundsarbete så kan kulturerna påverkas. Men då är man tillbaka till det vi var tidigare. Då måste vi ha mandat uppifrån. Och vi måste leva som vi lär. Vad det gäller ledarskap, då man, alltså, att vi går mer och mer, när vi arbetar processuellt, när vi arbetar tvärs organisationen, så är det väldigt svårt att ha det gamla sättet att styra och leda när man pekar med hela handen. Utan det blir mer att vi leder och stimulerar våra medarbetare, det som vi brukar kalla coachande ledarskap. Vi måste också inse att vi har kunder, någon som ska bli nöjda. Annars har vi inget mandat i framtiden. Och det är ingen idé att vi bara sitter och gnäller på de där förbaskade kunderna. Det är bättre att vi går och frågar och får höra vad är det som inte gick bra, så att vi kan göra någonting åt det. Lärande organisation, ja, det är en gammal floskel. Ja. Men den är faktiskt ganska viktig. Därför att det bästa lärandet vi har, det är inte när vi går på kurs, utan det är det här dagliga, att vi får en återkoppling på någonting. Vi har ett styrtal, det utfaller dåligt. Varför utföll det? Jo, men vi gjorde det och det. Att vi får in det sättet att tänka i vår organisation. Det är det jag skulle vilja kalla lärande organisation. Och därmed inte sagt att vi inte behöver gå utbildningar också. Och sen så, när vi går från ett sätt att arbeta till ett annat, så kommer bemanningen bli olika. Och ett av de stora problemområden som vi har sett när vi har gått in i den här typen av organisationer, det är att de som har varit väldigt viktiga personer på upphandlingsavdelningen, som har varit väldigt bra, det är kanske de som inte passar att arbeta i det här coachande ledarskapet. Och då måste man kanske till och med behöva ta bort dem. Eller om ni så hittar någon annan lösning. För annars, om ni som hörde på Fredrik Reinfeldt, annars så blir de där, vad kallar han dem, Olle eller Olsson var det till och med, tror jag. Så de som bara gnäller och som hela tiden talar om, ja men det här har vi prövat förut. Och arbeta med kompetensutveckling, men för att kunna göra det så måste man ju veta vad man har för kompetens. Och då kan en sån här kartläggningsmetodik vara bra. Och att jag har tagit SILFS är faktiskt inte för att jag vill pusha för SILF. Utan det är den bild som vi hade i vår bok om inköp som vi skrev för 6 år sedan. Och då råkade jag ha den i datorn. Men alltså, att använda den här typen av verktyg för att kartlägga, för att se, för att vad är behovet då? Och ja, det är typ så att det här är väl det jag brinner för mest för närvarande. Att inköp är inte att den ena vinner och den andra förlorar. Att gå bort ifrån det här gamla tänket att inköp är ett nollsummespel. Därför att visst, vi kan pressa en leverantör ner i skorna i en upphandling. Men sen kommer det inte vara någon bra leverantör under löptiden. Utan vi måste få ett samverkan med våra leverantörer. Och då är det svårt med regelverket i offentlig upphandling. Därför att vi ska ju då byta, vi ska ju konkurrens och sätta det här var tredje eller var fjärde år. Liksom. Men det måste börja bli en mera sån. Att vi skapar win-win-situationer mellan oss och leverantören. Och det är som sagt, det är inte lätt med LOU. Att vi också håller isär prisfokus och kostnadsfokus. Det är ju kostnaderna som är viktiga för oss. Inte att vi har det lägsta app-priset.
Och det tycker jag faktiskt att den nationella upphandlingsstrategin tog upp på ett bra sätt. Att vi redan i förhandling tar upp det här med hur ska vi jobba tillsammans då? Hur ska vi tillämpa det här då? Det är jättebra att vi har ett avtal mellan oss, men hur ska vi jobba? Det kunde stå tillämpning, det kunde stå ett arbetssätt också. Och också sättet att utvärdera. Ska vi ha möten? Ska vi skicka rapporter till varandra? Överhuvudtaget, vad vill vi ha för information emellan oss? Och hur vill vi utveckla relationen, inte minst? Och att försöka åtminstone, och det kommer man inte lyckas, att låta avtalet omfatta hela den här kakan. Det blir svårare och svårare därför att avtalen blir komplexare och komplexare, men framförallt köper vi in mer och mer komplexa saker. När LOU kom till för 25 år sedan eller liknande, då köpte vi in saker. Nu köper vi in tjänster, men framförallt kombinationer av varor och tjänster. Och det är mycket, mycket svårare att hantera och definitionsmässigt och juridiskt. Det blir mycket mer komplext och svårt att arbeta som inköpare eller upphandlare. Ja, några frågor? Jag tänkte faktiskt på en grej, bara som en passus. För typ 10 år sedan så hade vi i våra utbildningar så stod det alltid, vi har ju ett helt förhandlingsprogram, men där sa man motparten. Mm. Men för 10 år sedan så bytte vi till den andra parten. Och bara det har faktiskt hjälpt att man ska inte se som motpart, utan den andra parten i en förhandling. Mm. Och båda ska vara lite vinnare på ett eller annat. Ja. Så man ska känna i alla fall att man mår bra efter förhandlingen. Den här sista bilden är väl den jag mest brinner för närvarande. Att få in det här tänket. Ja. Att vi måste båda två vara vinnare. Det finns bra skrivningar i din tidning om Västernmodellen som är ett sätt att arbeta åt det hållet. Förlåt. Jag tänkte säga att jag jobbar själv i en kommun. Ja. Ja. Det är ju ett problem att upphandlingen har ett mer isolerat fenomen. Ja, instämmer helt. Ja. För det handlar ju lika mycket om investeringsplaner i bilen, ja. Hela det tänket. Om man tittar på avtalsproblemen, att kompetensen att nå ut med det är i yttersta ledet. Och det är väl kanske den största utmaningen som jag ser att vi har. Okej. Mm. Olika kulturer, mm. Och välfärdssidan också. Ja. Så det bör man nog lägga till, att inte bara se inköp och upphandling som är en avdelning och den alltså har relationer med leverantörer. Nej. Utan det handlar om en helhet. Och det måste man ju, när vi börjar tänka i inköpsprocess, då är det ju inte bara inköpsavdelningen som ingår i inköpsprocessen. Inköpsavdelningen kan vara processägare, men det är definitivt andra funktioner som kommer att ingå i inköpsprocessen. Men det här är ett klassiskt problem i offentlig upphandling. Du och jag som pratade om i alla fall det här med att man betraktar upphandlingsavdelningen som någonting som ska bara fixa det här avtalet som vi egentligen redan har kommit överens om. Och vi måste bort ifrån det. Vi måste med vår kompetens ta plats redan när